har inte börjat. Okej, nu har det börjat här. Jag är här med Sanity for Sweden, våran egen kapten på kajutan. Hej Stefan. Hej Christer, jättekul att se dig som sagt. Ja, det är jättekul att prata med dig. Vi har ju så mycket gemensamt när det gäller våra tankar och våra liv och allting. Så hur kul som helst. Ja, verkligen. Jag fick upp ögonen för din kanal. Det var en kille som skrev i mitt kommentatorsfält. Kolla den här killen, han har precis startat. Så gick jag in och tittade, du hade kanske gjort 10-15 videos då vid det laget. Så jag tänkte, det här är skitbra. Precis det här vi behöver. Någon som är modig och som inte är lat. Ja, när jag fick en pusha dig där när du gick ut och hjälpte min kanal. Jag tror jag fick 140 prenumeranter över ett dygn. Kul. Ja, jag är oerhört tacksam, det vet du. Ja, men vi måste hjälpas åt. Va? De här gubbarna som vi slåss mot, de är så organiserade och så mäktiga. Va? Så de har ju pengar också. Pengar, massor. Ja, så att vi måste hjälpas åt, vi måste förena oss, vi måste backa upp varandra. Vi måste lära oss det. Jag tror att det är lite av ett problem som vi har. Vi som är vana vid att klara oss själva och överleva. Vi som gärna står lite på sidan om samhället så här. Lite av ensamvargar kanske. Men vi måste lära oss det här, tror jag. Att börja samarbeta, att nätverka. Jag tycker vi gör det nu. Av nödvändighet. Ja, verkligen. Och sen tycker jag, som jag sa till dig tidigare. Jag tycker det är kul att du kör på engelska. Jag gör ju några program på engelska. Men du kör ju dagligen på engelska. För att hela världen måste ju få veta vad som håller på att hända. Precis. Jo. Men som jag berättade, jag började faktiskt på svenska. Och sen upptäckte jag att de problem vi hade i Sverige, det var så liknande problem i så många länder. Och det blev snabbt intressant för mig att kolla vad som hände i Kanada och i Storbritannien och Australien och sådär. Och då kändes det fånigt att inte nå ut till de här människorna också. Så i början så översatte jag, men det var för jobbigt. Men du provade jag på engelska. Jag ser ju dina kommentarer, för jag följer ju alla program. Nu har du så stor kanal så du får så många kommentarer. Men när du får e-mail och saker, vad säger folk runt om i världen om det du tar upp? Det du får privat? Ja, det är ju nästan, för det första är det ju support och beröm. Och, men sen, det mesta jag får, det är ju folk har ämnen som de vill att jag ska ta upp. Tipsa mig om. Så är det ju. Att jag får ju väldigt mycket sånt alltså. Vilket är väldigt tacksamt. Vad sa du? Jag fattar inte hur du hinner med. Nej, men jag prioriterar. Jag var för ett tag sedan så, för kanske ett år sedan så slutade jag läsa alla kommentarer. Jag hann inte med helt enkelt. Och sen nu nyligen så har jag slutat svara på alla e-mails. Det gjorde jag förut ett tag. Men jag fick ju, det var ju som ett jobb alltså. Ja, det är fulltidsjobb. Ja. Så nu har jag slutat med det. Så nu är det bara några som jag alltid svarar. Resten bara kollar jag. Tyvärr. Det känns... Man skulle behöva en assistent. Ja, när jag sa det faktiskt till min fru här i måndags att jag skulle vilja hyra in en assistent. Men det enda problemet är att de kan ju inte svenska. Hade jag kört på engelska så hade det kunnat funka. Men jag måste ju svara på svenska. Men det är ett heltidsjobb, precis som du säger. Ja. Jag tror att det skulle vara suveränt om du började översätta dina videos. Alltså kanske inte alla, men
någon gång ibland sådär. Därför att intresset för de här tankarna och den här informationen är enormt alltså. Och intresset växer ju dag för dag. Det är flera som börjar öppna ögonen. Precis. Det växer, verkligen. Det är något på gång, vet du. Ja, och vi har ju mycket motstånd, precis som du säger. Men samtidigt, lägger vi oss ner och ger upp, då är ju loppet kört, va? Mm. Ja. Ja, det är som jag pratar om det idag faktiskt. De hatar ju oss. Det globala etablissemanget. De tycker ju väldigt illa om oss. Vilket vi ska vara stolta över. Och varför inte liksom göra mer av det som de ogillar. Det är uppenbart att de inte gillar att vi har andra idéer om saker och ting. Och då är det ju det vi ska göra naturligtvis. Och jag håller med dig. Att bara lägga ner, det är inte ett alternativ överhuvudtaget. Det skulle aldrig gå. Jag skulle må bryt då. Ja, jag tog upp det, tror jag, om det var i morse eller igår, jag kommer inte ihåg. Då sa jag det, att jag börjar fått mer och mer hat på e-mailen. Och jag ser ju inte det som ett negativt ämne, utan jag ser det som ett positivt ämne, för då trampar man på ömma tår. Och då gör man ju någonting rätt, va? Hade man bara fått medhåll, då har ju inte de här som vi vill väcka tittat på kanalen, på din kanal, på min kanal, på de andra kanalerna som vi följer, utan det är det här vi vill ha. Vi behöver ju få de här som inte tycker om vad vi säger, för då kanske vi kan väcka någon av dem. Ja visst. Det är min tanke. Ja visst, jag menar, du är uppmärksammad. Det är det som är det positiva i det. Och så då har du de där som skriver och som hatar. Men sen har du alla de här som sitter på staketet. Men har du en viss procent hatare i dina kommentarer, då har du ju också en större, antar jag, procent som sitter på staketet. Som inte skriver. De kanske ställer en fråga eller någonting. Men de sitter ju där och undrar vad det är som händer. De är intresserade av den här informationen som du ger dem. Men det är ju också, jag ser det lite på, jag hinner ju heller inte läsa alla dina kommentarer, men jag försöker alltid kommentera varje video du gör, någonting kort bara. Men jag ser ju också att svenska folket är ju ganska rädda för att kommentera och komma ut med hur de tycker samhället ser ut. För att samhället, tyvärr, vi bor ju, eller det ska vara en demokrati, men de är rädda för jobb, de är rädda för sina familjer, och så tycker inte jag att samhället ska vara. Ja, jag håller med dig. Men så är det ju verkligen. Det är ju verkligheten, tyvärr. Ja, men det är ganska tufft. Så du behöver vara modig. Du måste vara beredd att ta den där fighten. Och stå upp för vad du tycker. Och jag vet att det är tufft. För mig var det naturligt, men så är det verkligen inte för alla. Till exempel min flickvän, jag kan berätta det snabbt. Min flickvän har ju själv börjat läsa enormt mycket nu i samband med den här influensan. Och reagerar starkt. Och har kommit fram till massa saker. Och hon har enormt stort socialt nätverk. Massor av folk som känner hon är väldigt omtyckt. Och hon ser ju vad folk skriver och reagerar på det och skulle vilja tala om för dem vad hon har kommit fram till. Men det är en tuff grej att göra det här. Det är inte lätt, för man vet att så fort jag säger att ja, men det kanske är något som inte stämmer här, eller kolla på det här, eller så fort du skriver någonting sånt, alltså om hon skulle göra det, så skulle hon förlora ett gäng så kallade vänner.
För de accepterar inte att hon har en annan åsikt. Så det är en tuff grej att göra. Men jag tycker inte man har något val. Nej. Egentligen. Sanningen är sanning. Ja. Och vad är ett liv där du är tystad? Det är inget liv, tycker jag. Men det är tufft att ta det där steget. Alltså, det är så. Jag vet ju att du har tagit upp det i några program för ett år sedan eller vad det var. Där du sa att du blev av med vänner på grund av att du började göra dina videos. Och jag har svårt att förstå det där i min tankegång, för att är jag din vän så får du ha vilken åsikt du vill. Vi är fortfarande vänner. Precis. Men har vi en annan åsikt, då förlorar vi vänner. Alltså jag förstår inte det. Nej, men så är det. Jag kommer att tänka på ett samtal jag hade med en god vän. Och det här var tidigt. Och så skrev jag, och då hade jag förlorat massor med vänner. På grund av att jag sa att Trump var bra och att Brexit var bra. Och så postade jag någonting om Trump som var positivt om honom. Och då skrev en gammal vän i USA, och då skrev han någonting väldigt så här. Han attackerade mig helt enkelt. Och så ville han börja diskutera. Och då sa jag diskuterar inte Trump överhuvudtaget. Jag debatterar inte. Liksom. Och då sa han, aha, du är feg. Ja. Du är rädd att förlora diskussionen. Du är en fegis. Ja. Men jag känner honom väldigt väl. Jag tänkte, om jag förklarar det här för honom så kommer han att förstå det. Så jag förklarade för honom att alla mina före detta vänner som jag har diskuterat Trump med har jag förlorat. Så jag har slutat diskutera Trump överhuvudtaget. För jag vet att inom några få ordväxlingar så kommer du börja kalla mig för allt möjligt. Och sen kommer du be mig dra åt helvete. Jag vet att det kommer att hända. Jag förklarade det för honom. Och han såg det. Så han respekterade det där. Så honom är jag kvar. Ja, men grejen är ju att jag fattar inte, varför kan man inte diskutera och ha olika åsikter och sen gå vidare? Skaka hand och liksom ta en kopp kaffe. Ja. Det funkar inte med vissa människor. Nej. Det är jättesvårt. Och jag har ju i min vänskapskrets så har jag folk som är både till vänster och höger och mitten och upp och ner och allting. Och jag har faktiskt inte förlorat några kamrater, men det kanske är för att jag inte bor i Sverige. Men däremot så kan jag få något meddelande ibland som säger att det där stämmer inte. Och jag gjorde faktiskt ett program för, jag tror det var i januari, jag kommer inte ihåg. Bara för att jävlas med mina vänstervänner så tog jag all information från Aftonbladet. Och så la jag ut det som ett program. Det var lite egentligen satiriskt program. Och så får jag meddelande då när jag vaknar på morgonen, för jag ligger 7 timmar före er. Hur allting var lögn som jag hade lagt ut. Men jag sa, det är eran bibel. Det enda ni läser i Aftonbladet. Inte ens då duger det. Wow. Det är förutsatta meningar. Ja. Har du märkt hur känsligt det är också? Ja, verkligen. Otroligt känsligt alltså. Ja. Men jag till exempel tittar på ditt program varje dag. Jag tror du missade en söndag här för någon vecka sedan. Då var jag förbannad. Men jag håller ju inte med om allting du säger. Men jag lyssnar ju på det. Ja. Men visst är det kul? Ja. Jag menar, jag är precis likadan tror jag. När det gäller sånt där. Jag kan lyssna på någon som jag verkligen inte håller med. Men jag kan ändå vara intresserad. Mm. Så det. Men så, det där verkar inte funka riktigt för vissa. Du måste tänka som dem. Ja. Annars är du
dålig bara. Och du måste vara någonting allvarligt fel med dig om du inte tänker som dem. Jag vet inte riktigt vad det där handlar om egentligen. Men sen är det ju också, vad jag inte förstår är ju att vi är ju på kanaler där man bara kan stänga ner eller byta kanal. Men ändå finns det folk som vill komma in och hota och hata. Om inte jag tycker om ett program som du gör, då stänger jag ju bara ner det. Så väntar jag på nästa dag. Då gör du något nytt program som jag gillar. Jag sitter ju inte och tittar på hela programmet och sen börjar komma och skriva att vad fan har du gjort för någonting idag? Mm. Utan det är ju en frivillig grej. Ja. Och jag har några riktiga vänsterkrökare nu som håller på min kanal. Men jag låter dem hålla på. Men jag förstår inte varför ägna flera timmar och titta på min kanal när man inte tycker om vad jag säger. Ja, just det. Jag går hellre ut och leker med hunden eller med min dotter eller målar om garaget. Ja, ja verkligen. Nej, men jag tycker olikheterna, det är det som är intressant. Det är det som gör oss människor intressanta. Det är att vi har olika syn på saker och ting, olika erfarenheter. Vi kan ju inte, det är liksom matematiskt omöjligt att tänka likadant. Eftersom vi har så olika erfarenhet. Så att, ja, det är ju det som gör oss så fascinerande tycker jag. Jag tog ju upp det i morse på min video som jag kallar vansinnet, vad jag kallar det för, dagens vansinne. Då sa jag det, jag älskar alla olika kulturer. Men på sina egna platser. Och om jag åker till Kina, då vill jag inte ha svensk kultur, då vill jag ha kinesisk kultur. Lära mig av den och se vad det är och uppleva den. Åker jag till Japan vill jag ju ha japansk kultur, uppleva den och se hur den är. Ja, visst. Men vad Sverige försöker göra, de försöker göra en pyttipanna som aldrig kommer fungera. Just det. Det är intressant, för det finns ju de som åker utomlands. Jag kommer ihåg min flickvän och jag, vi var i Grekland för många år sedan nu är det väl. Men så var det ju då, jag kommer inte ihåg vem det var, men någon sa, jo men det var några svenskar, vi svenskar brukar träffas på den här restaurangen, sa de. Där är det många svenskar som går, som om det vore intressant. Varför åka dit och träffa svenskar? Ja, verkligen. Jättetråkigt. Vi bara tittar på henne. Jaha, tack. Men ja. Men du vet, en del är sådär. Det ska vara lika att de gillar det här familjära på något sätt. Och olikheterna är ju mycket intressantare. Ja, jag har ju kompisar som nu är det länge sedan, men vi reste mycket på Thailand och spelade golf tillsammans. Efter golfen så vill de alltid åka till den hette Hasses, en svensk restaurang. Alltså varför har ni åkt till Thailand? Det enda ni vill göra det är att käka köttbullar. Alltså, kan någon förklara den för mig? Det går inte in i mitt huvud. Ja, det är hysteriskt kul egentligen. Ja, men alla är olika i och för sig, men jag åker inte till Thailand och käkar köttbullar. Då kan jag ju liksom stanna i Sverige eller laga köttbullar hemma. Ja. Men, du har kört hur länge har du kört kanalen nu? 5 april förra året. Okej, snart ett år. Mm. Och enda anledningen var att jag satt med Mikael Wilgert och gjorde en intervju 15 mars. Samma dag, den 16 blev det ju då, midnatt, så stängde de ner hela landet. Och jag har aldrig haft semester i hela mitt liv, som i stort sett egenföretagare. Och efter 2 veckor att sitta hemma och inte få gå utanför grinden var jag ju tokig. Jag var tvungen att göra någonting. Jag kunde inte springa och jaga tanten hela tiden. Så då frågade jag faktiskt en av mina bröder att jag hoppas ni inte blir sura i Sverige, men jag kommer starta en kanal som kanske inte blir riktigt, för mig är den rumsren. Men i och med att jag har ett annorlunda efternamn så kanske ni och era arbetskompisar. Då säger min bror så här, att kör igång.
bara du inte redigerar, utan du måste vara dig själv. Och så började jag. Sen fick jag hjälpa dig, jag fick hjälpa Håkan Bergmark. Men det var jättetrögt i början. Jag hade ju inga tittare överhuvudtaget. Men sen gjorde jag de här 2 videosarna som hette hur tar vi över Sverige och vad gör vi när vi har tagit över Sverige? Och då gick jag från, det var någon gång då som du kom in och hjälpte till, ifrån 70 prenumeranter till 3000 på några dagar. Wow. Just de 2 videosarna. För folk var verkligen intresserade av att höra hur vi skulle kunna ta över Sverige och hur vi skulle kunna göra Sverige till ett riktigt land igen. Och sen växte ju kanalen vidare. Sen har jag fått så mycket kontakter med alla er som är stora och vi har ju faktiskt hjälpt varandra och det har ju varit fantastiskt. Och det är har det påverkat dig någonting? Har du märkt hur du har förändrats under de här månaderna? Hur då? Dels hur mycket otroligt fina människor det finns där ute. Men samtidigt så... Jag brukar vara sån. Förra timman lägger jag bakom mig. Men åker jag ut till exempel och cyklar. Jag har en countryclub här, det är 14 kilometer. Det enda jag tänker på när jag cyklar, det är vad jag ska lägga upp i min nästa video. Jag bearbetar det i huvudet. Och tidigare så har jag kanske tänkt på någon snygg brud eller på senaste sportresultaten. Men nu tänker jag hela tiden. Och sen när jag cyklar då lyssnar jag på de här programmen som du lägger upp. Exakt 24, Mattikainen. Och ibland stannar jag cykeln för jag vill höra en gång till. Och så vill jag bearbeta det i mitt huvud. Så ja, kanalen har faktiskt påverkat mig. Det är ganska stor förändring. Ditt liv har förändrats alltså, helt klart. Jo, nej, men det är också... Jag brukar säga det till familjen då framförallt. Att jag vill ju helst gå tillbaks till mitt normala liv. Och det är att åka och arbeta. Men nu vet de min rutin. Alltså min dotter var precis här, såg hon att vi spelade in. Då sprang hon lika snabbt. Men det roliga är ju att precis, du ännu mer, att jag tror vi ändrar framtiden till det bättre. På vårat litet lilla sätt. Just. Just. Jag menar, det är det jag tycker är så kul med din kanal. Jag kan se en kommentar från Nya Zeeland som är intresserad av Sverige. Så det... Fantastiskt. Ja, verkligen. Men är det också så att du känner stolthet? Liksom? Har du växt som människa i och med att du står för dina åsikter? Känner du stolthet? Jag tycker det för att jag står ju för mina åsikter. Det som är lite jobbigt ibland det är att i och med att jag inte är i Sverige så kommer folk och säger att du säger bara det för du sitter på andra sidan jorden. Men jag har ju alltid varit frispråkig sen jag gick i skolan. Men däremot det enda jag tycker är tråkigt nu med den här vansinnigheten som håller på med pandemin är att jag skulle vilja åka till Sverige, träffa sådana som dig, sitta och ta en kopp kaffe och liksom snacka skit. Va? Och se vad vi verkligen har för gemensamt, inte bara vad man ser på kanalerna, alla andra kanaler. Däremot en sak som jag är lite besviken på. Det är ju många som jag har skickat till som inte överhuvudtaget svarar. När jag frågar, vill ni vara med på ett program till exempel? Och jag undrar ju då liksom varför. För jag tycker inte att jag gör någonting extremt. Utan
Jag är som du, jag pratar från hjärtat. Mm. Ja, det är tråkigt. Ja. Ja, Nej, ja. det, ja. Du har ju gjort några bra program med, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, engelsman eller irländare som jag tittat på. Irländaren, ja. Ja. Rowan Mm. heter han. Han är en fantastisk snubbe. Mm. Vi har gjort flera samtal. Mm. Nej, det var jättekul att titta på. Och, Jag hade problem med honom i början. Han pratade ju väldigt fort och så den där irländskan, du vet. Jag hade väldiga problem. I början när vi började snacka då så fick jag be honom att sakta ner. Ja, så där är det. Men han är en riktig krigare, den där killen. Ja, nej, men det är kul att se. Ja, jätteroligt. Ja, nej, jag hoppas på att se fler av de programmen. Och, som sagt, jag hoppas det kommer fler kanaler som kör på engelska som din. För vi måste ju sprida oss runt om i världen. Det är enda sättet att kunna få alla och öppna ögonen. Mm. Och Det... få de här kontakterna och nätverken. Det är en stor grej som pågår ju. Alla som utbyter information. Men det är också... Det är en av vinsterna som jag har haft ifrån min kanal. Det är ju, jag kan berätta om någonting som händer här i Sverige. Och sen så läser jag kommentarerna så säger de från Finland, från Tyskland, från Holland. Vi har exakt samma grej. Exakt. Mm. Så att det är liksom om man tror att det bara är en själv som drabbas. Det är bara ditt eget land som det här händer. Så i och med de här kanalerna och allt det här nätverkandet så får du ju den här insikten av att det är en internationell agenda och plan som pågår, som de genomför. Så man förstår ju, de tar ju samma recept och kör dem i alla länder. Med små variationer. Så att vi har ju fått en mycket, mycket större förståelse för andras situation också, i och med det här stora nätverket som har byggts upp av alla dessa lyssnare och kanaler. Då skulle jag vilja säga det som har varit det mest positiva med att starta en sån här kanal, det är ju verkligen nätverket och de man har kontakt med. Jag tycker det är helt fantastiskt. Tycker jag med. Det gör ju att man orkar. Ibland så blir man ju lite trött på det. Ja. Det var en snubbe, en vän till mig som sa så här, att du vet, man växer upp och man har sin familj, man har sina föräldrar och sina syskon. Och sen växer man upp. Men nu är det som om jag hittat min riktiga familj, sa han. Det är ganska häftigt. Det här är min familj. Och då pratar han ju om de här människorna som man har fått kontakt med. Som inte sitter och är tysta. Och som inte tänker låta dem göra det här, helt enkelt. Jag kan ju ta exemplet. Min son, han är 17. Han fyller 18 i år. Jag frågade honom häromdagen. Jag sa det att du tycker inte illa om att jag gör det här med kanalen. För du är ju barn. Du får inte skita dina kompisar. Nu pratar inte de om svenska. Han säger, pappa, mina kompisar tittar på dina svenska program. De vet vilken sån här du har haft på det. Alltså, varför tittar de på svenska programmen? De fattar ju ingenting. Jo, för att de vet vad som försiggår runt om i världen. Och de vet vad du pratar om. Så de vill stödja kanalen. Och jag höll på att skratta på mig. Fantastiskt. Ja. Här sitter då 17-åriga ungar och tittar. Okej, nu gör jag ju några kanaler på svenska. På engelska. Men sitter och tittar. Och de textar. Min son visade mig telefonen. Kolla, din pappa hade de solglasögonen idag, den hatten. Wow. Det är underbart ju. Ja. Men det visar ju också att i mina ögon att världen är på väg åt fel håll. Visst. Och jag förstår det. Okej, ska vi säga så? Vi har kört 30 minuter. Ja, visst. Vi kan sluta här.
Ja, nej, jag tänkte 30 minuter. Det var hur kul som helst, Stefan. Jag hoppas vi kan göra det igen. Ja, verkligen. Jag ser fram emot det. Ja, och du vet att du har alltid en tittare varje dag. Det garanterar jag. Han sitter här. Skönt att höra. Ja, nej, Filippinerna. hela mitt gäng och alla mina kompisar, allihopa följer dig. Jag pratade med Håkan Bergmark igår. Vi tog upp din kanal också. Vi pratade just om det här med engelska, svenska. Mm. Och fortsätt. Det är jätteroligt att höra. Ja. Ja, Jag gillar dig för att du är tuff, du är rakt på sak. Du snackar inte skit. Ja, men detsamma ska jag väl säga då. Ja, det är så jävla skönt med folk som inte är fega och som... Jag menar, du gör ju mycket också. Så det är uppenbart inte lat. Jag tror att det är lite av ett generellt problem. Alltså, folk är fega. Om vi pratar om svenska generellt. Det finns ju massa undantag naturligtvis. Men jag tror den här fegheten det är som en liten nationell sjukdom som vi har i Sverige. Men jag tror också även latheten, alltså. Den här bekväma inställningen till livet och nej, vi ska inte ta några konflikter, det blir bara massa jobb så du är ett fantastiskt bra exempel för hur det borde vara. Ja, nej, men det är så samhället har utvecklats. Nu har jag ju bott länge utomlands och där är samhället annorlunda. Då utvecklas man ju också annorlunda. Jag menar, här där jag bor, jag kan inte gå till Försäkringskassan och be om pengar, utan jag måste göra någonting. Mm. Så att, ja, nej, men sen är ju alla annorlunda, men jag tror du har rätt. I och med att vi har ett så rädd folk. I och med att vi inte har haft konflikter i Sverige på så många år, då blir ju folk också bekväma. Och är det någonting, ja, då går man bara till socialen. Precis. Så fantastiskt bra jobbat. Och tack Stefan. Vi fortsätter, va? Ja, det gör vi. Och vi hörs av ut med vägen. Men vi kör gärna igen. Det var hur kul som helst. Jättekul. Hälsa flickvännen. Ja, hälsa. Och ha det bra. Ja, hej. Hej.